Nu ska vi göra en friktionstest helt enkelt med fett. Så vi tar ett klibbigt entreprenadfett från en kollega i branschen. Och så sen då tar vi vårat fett då, som heter Moly Red. Tar vi det där. Och så sen applicerar vi det här i. Tar vi den där först då. Applicera på hjulet. Här hör vi att det skriker på. Sen blandar vi ihop det här. För byter du ett fett så blandar du alltid upp det med någonting annat då. Så nu applicerar vi då tillsammans. Och redan här så hör vi skillnaden. Och skulle vi då köra det här rent, helt och hållet rent, då torkar vi rent det här. Så att vi får applicera produkten helt ren. Och då tar den väldigt mycket belastning. Väldigt mycket slag tar den här. Kan det till och med hänga på maskin. Så det är en väldigt stor skillnad i hur mycket belastning ett fett kan tåla. Och tar man till exempel en grävmaskin, den utsätts ju väldigt för väldigt hårda belastningar. Inte ett kullager. Kletet blir det också. Så att det här är en jämförelse.